Ja, Jan Johan, zijn we vlot van Hanton. Uitstijp ik weer Hanton plus. En dan heb ik ook een vlot in. Ze zijn weer een player of the match. Sorry. Ja. Zo hebben we die Jan Johan zijn er. Ja, Jan, jij staat lukken weer verder, maar ze rijden. Toen sta ik weer daar. Ja, want Tobias is nog altijd de beste speler. En daar komen ze in de back van me. Gaat ze dan? Tobias is nog altijd de beste speler. En daar komen ze in de back van me. Ja, dat weet ik. Als je speelt, is de beste distance rustig en bouwt weer. Ja, we hebben eigenlijk echt twee alle weken dat we geen zwitser aan zijn maar. Toen waren extra opzetten dat we daar schulden te weren. Nu is dat zuster distance. Nu schulden we dat we zijn eigenlijk. Och det är så att det är över om att Torres slår i Jöknon. Det har gjort det. Det är så att det är över att Torres slår i Jöknon. Och det var ganska det som manglade i sista vikskiftet. Det kommer någon gång att gå på Jura. Det är att köra och öppna. Full speed. Ta någon gång det bäst. Det är väldigt fantastiskt kappiga rör, Jöknon, allt som det är. Det är otroligt lott. Jag ber kvinnor och män har vunnit grejerna så det kan inte vara bättre. Nej, vi får se er värde att lycka vad mannen är kommande år. Ja, jag har alltid tittat på det här samma mannen i sin alldeles. Det ser gott ut. Og det er spent til halvdagen. Nå skulle de verge alt mulig. Nå vil jeg alltid bare slippe halvdagen av. Ja, det tæs mer. Nå må jeg verge, så vi må røyne bare køyre av å gjøre. Ja, men gå etter med tog. Takk for pratet, og enda for godt. Gå etter med varselig kvalt og alt det der. Tusen takk for det.